Under onsdagens avsnitt av Farmen exploderar hela gruppen i ett storbråk runt frukostbordet. En av personerna som det gormades mest på var Cornelia, 28, som tidigare varit med i Paradise Hotel. Det är tydligt att det finns två olika grupperingar i huset, och några av dem som inte alls kommer överens med henne är Jennifer och Desiree. När gruppen pratade om hur de skulle undvika skitsnack i framtiden slängde Cornelia in denna kommentar. Det är ju det ni gör hela dagarna, det har jag fått höra från flera personer. Ni spenderar hela dagarna med att snacka skit om mig. Det får det infekterade grälet att ta en ny riktning. Du är inte så viktig. Du är inte så viktig, skriker plötsligt Jennifer. När det hela ser ut att lugna sig kastar plötsligt Cornelia mer bensin på elden. Hon säger att hon stört sig på en sak som Jennifer och Desirees grupp har gjort. Jag tycker det är jävligt sjukt att man tar på sig det största bygguppdraget som alla ville ha. Alla ville typ ha hönshuset, men ni tar det när ni inte har tänkt att typ ens slå i en jävla spik. Så att Ciro och Perra har fått stå där och jobba skitmycket, säger hon. Då tar det hus i helvete i gruppen. Anderas, Desiree och Jennifer blir alla skogstokiga och tar bråket alldeles för långt. Håll käften om vårt projekt och sköt ditt. Jag skriker hur F-asterisk King mycket jag vill. Det räcker. Kom inte och anklaga oss för att vi inte har jobbat. Har du sett deras händer? Har du gjort det? Då tycker jag du håller käften, skriker Jennifer. Storbonden Joje tvingades då att gå emellan och avbryta bråket. Kort därefter syns Cornelia gråta i köket. Då hade Andreas, en av dem som hackat mycket på henne, just varit inne och sagt vad han tycker om hennes beteende. När Cornelia ska berätta om händelsen i synk, framför kameran, kommer tårarna. Andreas kom in till mig i köket idag och skulle berätta för mig att han var besviken på mig för att jag hade pikat honom att han hade jobbat dåligt. Varpå jag känner att jag varit ganska besviken på honom. Jag känner att folk här inne har varit jävligt elaka mot mig, ganska mycket. De har försökt trycka ner mig. Det har varit pikar och påhopp. Öppnar man munnen så himlar de med ögonen. Det är väldigt mycket hela tiden, säger hon i programmet. Sedan syns Cornelia prata med sin vän Ronja. Allt jag gör kommer att vara fel på ett eller annat sätt. De mobbar mig. De försöker åtminstone frysa ut mig och mobba mig. De försöker ta ifrån mig allt jag har. Idag försökte de ta ifrån mig dig och när de inte lyckades blev de jättebesvikna, säger hon till Ronja. Hon syftar på att det andra gänget försökt övertyga Ronja om att Cornelia snackat skit om henne. Nu drar jag min gräns. Folk hackar på mig varje dag. Varje dag vid frukost vet jag att de har någonting som de ska attackera mig med, säger hon och gråter.